Lite ren disk. Och så den att så det är. Yes. Hej. Jag har diskat undan lite, men där är mer disk. Men i alla fall, det är torsdag idag och jag videobloggade i måndags, sen har inte jag videat sen. Men i alla fall, det har varit jävligt rörig vecka. Jag sa att jag skulle försöka videoblogga varenda dag, men ja, jag vet inte riktigt. Men i alla fall, jag videar när jag känner för det. Så kan jag säga istället. Jag har fått praktik. Jag ska dit på måndag. Och det ska bli kul. Det ska bli intressant att se vad som händer. Det är något kök av något slag som jag har velat. Faktiskt. Så nej, men det ska bli intressant. Det ska bli jätteintressant. Faktiskt. Jag vill faktiskt ha måndag. Nej, jag vill ha helg också. För det händer lite på lördag och händer lite imorgon och lite så. Men ni får ha det så bra. Så jag mår bättre i mig själv. Och ja. Just nu så leker livet, heter det väl. Vad det är vad. Men ha det bra. Så får vi se om vi ses nästa gång. Puss och kram. Hejdå.